Jaha, vi ska försöka hålla den femte föreläsningen idag. Den fjärde höll ju alla, utan får ni hålla till godo med det som spelades in förra gången som kursen gick. Om jag ska vara ärlig så borde jag nog nästan göra det idag också. För jag har kikat igenom förra årets föreläsning och jag har svårt att slå den, känner jag. Den är rätt bra faktiskt. Om jag får säga det själv, och det får jag ju. Så jag kommer faktiskt behålla den här länken, men jag kommer självklart lägga ut länken till dagens föreläsning här också. Och anledningen till att jag kommer behålla den länken, det är att då hade jag en interaktiv tavla. Då kan jag föreläsa på ett litet annat sätt än jag har möjlighet att göra just i den här salen. Men det som jag ska ramla in på här är ju fortsätta på egentligen på det spåret som påbörjades i förra veckan med den inspelade föreläsningen där. När det handlar om arv, och här handlar det om så mycket mer än arv och de möjligheterna som arvet erbjuder egentligen. Och det vi kommer att landa i, det är väl just de begreppen som står här: basklass, klass, härledd klass, överskuggning, virtuella metoder, abstrakta klasser, abstrakta metoder och interface. Om allting går som det ska. Om inte annat som sagt så har vi en backup där. Och jag kommer väl fortsätta hosta med jämna mellanrum. Jag ska försöka komma ihåg och stänga av micken så att ni som sitter och följer det här antingen via direkt där eller via inspelningen så ska väl inte ni bli av med öronen. Men det är som sagt det som det kommer att handla om dagens föreläsning här. Och kan göra lite resonemang och funderingar runt omkring saker och ting här till att börja med. 1, 2, 3, 4, 5, 6 djur, va? Eller vad är det för någonting som vi ser här? Och det man kan börja fundera på här nu, det är ju liksom att göra en analys av det här, och sen så kanske vi kan börja titta på hur man skulle kunna göra en design av det här, och sen så tittar vi på själva implementerandet av det, programmerandet, va? Så jag menar, vad är det vi ser här? Hur skulle vi kunna dela in de här i lite olika grupper, eller hur skulle vi kunna kategorisera dem eller klassificera dem? Vad gör de här sakerna som vi har bilder på här? Ni får tänka och fundera i 10-15 sekunder. Ja, det är ju djur det här, va? Så enkelt skulle vi kunna göra det för oss. Kan vi dela in de här djuren på något sätt, eller kan vi bara nöja oss med att säga att det är djur? Domesticerande eller icke-domesticerande, har vi några fler förslag som passar min föreläsning mycket bättre än just den indelningen? Kattdjur och hunddjur, precis. Exakt, så visst kan vi göra så. Vi kan ha lite kattdjur. Och sen har vi väl lite hunddjur också då. Vad är det där då? Vad är det? Övrigt. Övrigt. Ja, djuret i sådan som sådant heter väl flodhäst, men okej, det är väl ett övrigt djur kan vi väl säga då på något sätt. Men vi kan ju gruppera de här i alla fall, va, på något sätt. Men det vi kan säga angående det här, det är väl att det, på något sätt så är det väl djur det är frågan om, va? Eller animal på engelska då. Så mycket kan vi väl säga, va? Okej, vad gör djur? Det är inte det TV-programmet jag är ute efter. Jag för mig att det fanns något som hette så en gång i tiden. Men alltså, vad är det för någonting som karaktäriserar djur då? Jag menar, vi pratade ju lite om det här när man började fundera på och analysera någonting här.
så brukar man prata om attribut och operationer. Alltså vad är det för någonting som är utmärkande för det som vi studerar? Alltså, så vad är det för någonting som vi skulle kunna säga generellt om djur egentligen? Hallå. Oj. Hör jag inte vad du sa? Jag kommer inte ihåg. Ja, vi pratade inte allmänt om djur. Under den här föreläsningen och för kanske andra sammanhang så betraktar jag människan som ett djur. Du behöver inte gå till dig själv när du säger att de är enkla varelser. Du kan tänka lite vidare. De flesta djur sover väl, va? Till exempel. Eller? Äter. De rör ju på sig på något sätt, va? Eller strövar omkring, eller vad man nu väljer att kalla det. Äter, sover och sånt. På det ena sättet så för de ju oljud eller ljud eller hur man nu vill definiera det, va? Men de brukar ju låta på det ena eller andra sättet, va? Andra populära grejer som brukar komma upp just den här föreläsningen som jag inte väljer att skriva upp, men jag får väl lägga orden ner i mun. Det handlar om föröka sig och sådana här saker, va? Vi nöjer oss med de där grejerna, för jag menar, det är något som är allmänt och generellt väl, som vi kan påstå för egentligen alla djur som vi känner på det ena eller andra sättet, va? De sover, äter, rör på sig, så kan de ju låta lite också dessutom, va? Är det någonting annat som vi skulle kunna säga om generellt om alla djur? Nu har vi ju tittat på operationer, om vi tittar på attribut då. Går du att säga någonting som är allmänt för alla djur, generellt för alla djur? En egenskap som alla djur har. Man kan ju säga att de har en ålder, va? Jag menar, någon gång så är de födda och... Okej, du hade någon ytterligare förslag? De lever så här. Ja, det kan vi väl innefatta på något sätt kanske det här. Men det kan ju finnas döda djur också som man vill kategorisera i för sig. Men visst, alltså, om de lever eller om de är döda, det är väl ett bodskt värde det. Men vi kan nöja oss med det här. Så länge i alla fall. Sen pratade vi här lite tidigare också om en underkategori av kattdjur. Canine heter väl det på engelska, va? Jag ska göra de engelska beteckningarna här, för det är det som jag kommer använda sen när jag kodar upp det här exemplet. För tanken är att det här ska jag utmynna i lite kod i C#. För jag menar, det som vi har här nu då egentligen, det är ju alltså ålder, sover, äter, strör omkring, och för odjur, det är någonting som alla djur gör, va? Och sen har vi identifierat två stycken undergrupper här bland de här djuren som jag har valt ut här, nämligen kattdjur och hunddjur, och flodhästen vet jag inte vilken ordning den tillhör. Så den lämnar vi utanför här då. Kattdjuren och hunddjuren.
Och sen bland kattdjuren då så kan vi väl se att det finns ett lejon, en tiger och en katt, va? Och bland hunddjuren så finns det just en hund och sen en varg. Och då kan man ju liksom göra en liten förenklande generalisering här ytterligare då, som inte riktigt kanske stämmer överens med verkligheten. Nämligen man kan ju påstå då att kattdjuren, de strövar omkring ensamma, va? Medan hunddjuren, de gör det i flock. Men det är bara för att det ska passa in lite i det här exemplet, utan det som jag tillåter mig, den förenklingen här i alla fall. Men rent allmänt, generellt för alla djur här, så har de en ålder, de sover, de äter, de strövar omkring och de för lite odjur, va? Det blev åt fel håll det. Nu stämmer ju inte symbolen här riktigt med UML-diagrammen, men vi kan ju säga då att kattdjuren, de har ju alla de egenskaper som djur har, va? De, så man kan säga då, alltså, de ärver ifrån djur. Och man skulle kunna säga samma sak beträffande lejonet, va? Att den ärver ifrån kattdjuren. Vi kan ju säga att tigern ärver allting som kattdjuren kan. Och vi kan ju säga att katten, den ärver ju självklart ifrån kattdjuren också, va? Okej? Okay. Och detsamma resonemang gäller ju såklart för hunddjuren. Så hunddjuren ärver ju från djur och allt det som djur kan, det kan också hunddjur, va? Och allt det som ett hunddjur kan, det kan ju även en hund. Och allt det som ett hunddjur kan, det kan ju även en varg, va? Och flodhästen, hur passar den in här då? Ja, vi gör det väl lite enkelt för oss då. Vi bryr oss inte om att sätta någon ordning på flodhästen, utan flodhästen är helt enkelt ett djur. Och det som jag har här egentligen här nu då, det kan vi ju då efter säga att det är ett klassdiagram. Så det jag kommer att göra nu då, det är att jag kommer att skapa en klass som just kommer att benämna då animal. Jag kommer att lägga in en egenskap just för åldern. Jag kommer inte att ge den här åldern namnet age, som i exemplet som finns i anslutning till den här föreläsningen, utan jag kommer här under den här föreläsningen kalla det här birth date istället. Eftersom det inte är så smart att lagra en ålder i form av ett heltal. För jag menar, om ett år så är ju den åldern felaktig då. Då är det bättre att vi anger ett födelsedatum då. Så birth date kommer jag kalla det istället för ålder. Vi kommer ha 4 stycken operationer som jag kommer implementera i form av metoder. Sleep, eat, roam respektive make noise. Och det är ju någonting som alla djur kan. Så allting som jag stoppar in i klassen animal, det kommer ju klassen wolf, dog, cat, tiger, en lion att kunna göra exakt, eftersom alla de kommer att ärva ifrån kattdjur respektive hunddjur som i sin tur ärver ifrån djur, så de kommer kunna allt det som jag kommer att skriva i klassen animal. Det är ju det här det handlar om med arv, va? Och jag kommer plocka med flodhästarna också i en klass som jag väljer att kalla hippo. Jag orkar inte stava till hippopotamus på engelska. Eller vad det nu heter. Och framförallt eller hur det nu stavas. Men okej, det är det som jag framför mig här de närmaste minuterna i alla fall. Att lite snabbt koda ihop det här, va? Så det jag kommer att göra. Det är att jag kommer köra här i Visual Studio Enterprise 2017. Bara för att här finns det verktyg som gör att jag kan bygga saker och ting grafiskt här. Så att det går lite fortare. Så att ni får det enklare. Att hänga med i resonemanget rent konceptuellt, för det är det som är intressant här, va? Att förstå liksom hur det här egentligen funkar. Skulle jag bara hålla på och kladda i textfiler fram och tillbaka så skulle ni få väldigt svårt att följa med i resonemangen. Så det är därför som jag väljer att använda Visual Studio 2017. Men det är alltså bara för att det ska bli
förhållandevis, eller ett försök till i alla fall att göra det här pedagogiskt. Så jag har skapat ett projekt här och sen så har jag lagt till ett klassdiagram, och det är det här klassdiagrammet nu då som jag kommer att använda mig av för att göra det här grafiskt. Och det är som allting som jag gör här grafiskt kommer att resultera att det kommer att skapas klasser i separata filer. Och de filerna kommer heta exakt samma sak som klassens namn. Så när jag drar ut och lägger till en klass här och namnger den här klassen Animal, så kommer det att skapas en ny fil då som heter animal.cs. Och där har vi vårt djur. Och då kan jag då se här att minsann har det skapats en klass som heter just där. Så istället för att skriva public class animal här och generera en fil här och skriva in det här, så gör jag det här grafiskt bara, va. Det är ett sätt som jag aldrig brukar använda något annat än just i den här föreläsningen. Men då hade vi ett djur, och det här djuret, den skulle ju kunna en hel del saker. Jag ska lägga till en egenskap. Och egenskapen då var väl inte age utan birth. Date. Födelsedatumet i form av en egenskap. Och jag skulle ta och så skulle den här kunna sova, va? Sleep. Den skulle kunna ta och äta, va? Eat. Den skulle föra lite onljud också. Make noise. Och den skulle kunna ströva omkring. Och det heter roam på engelska då. Så vi nöjer oss med de där fyra operationerna i form av de här fyra metoderna då, va? Och det som har hänt här nu då, det är ju att det är en källkodsfil som heter Animal som har skapats, och sen så har det automatiskt genererats lite kod här. Nu ska vi fylla det här med innehåll. Det där ska jag inte ha som en int utan som en date time. Och jag ska bara ha en get och set metod här. Det är inte alltid man får det exakt som man vill ha det när man automatgenererar kod. Det är därför som jag ytterst sällan låter mig göra det. Det beror på lite vad det är för någonting. Sleep, den ska ju sova någonting, och för att bara göra någonting enkelt här, alltså kommer jag bara liksom att stoppa in lite console write line satser. Så att vi ska se vad det är för någonting som händer när vi anropar de här olika metoderna då på olika sätt. Så den här ska väl sova då. Det får väl bli några snarktecken där. Det ska väl ätas också. Nom. Får väl, ja. Jaha, okej då. Hur låter jag? Så kommer ju inte djuret att låta såklart, alltså, men det får duga tills vidare. Skulle det låta på det sättet så är det en väl sensation, ja. Hur strövar jag omkring? Sådär. Lite snabbt implementerat de här olika metoderna och egenskaperna som vi skulle ha i vår djurklass. För det var ju så här som vi förenklat valde att beskriva ett djur, va? Okej, okay. Då ska vi väl ha en klass till här, och det var väl feline som det var frågan om, och den skulle ju ärva ifrån animal, va? Och vi skulle ha en klass till, och det skulle väl vara lion det. Och vi ska ha en tiger och en hund. Och alla de här är ju inte alla de där, nu skrev jag fel där. Hunden var inte ett kattdjur.
Utan det skulle vara cat vi hade där ju. För en cat är ju ett kattdjur. Och sen så var det canine. Och den ska ju ärva ifrån animal. Och dog ska ju i sin tur ärva ifrån canine. Och sen så ska vi ta och lägga till ytterligare en klass här. Som är en varg. Och vargen ärver ju ifrån canine. Och sen så återstår den här som föll utanför hippo. Och den i sin tur, då sa vi att den skulle ärva direkt från animal. Så där har jag ett klassdiagram. Stoppat in all den här funktionaliteten som är gemensam för alla djur här, eller grupper av djur, i basklassen animal. Och där återfinner vi just birth date, vi återfinner eat, make noise, roam och sleep. Och det som vi har fått här nu då, det är ju ett gäng klasser. Så om vi till exempel går in och tittar på cat, så ser vi att den ärver ifrån en klass som heter feline. Alltså det står colon och sen så namnet på klassen som den ärver ifrån. Och feline i sin tur ärver från animal. Så det var det ser väl ut det här precis så som vi egentligen skissade, fast på det här sättet, va? Att nu har vi gjort det och byggt upp det här med lite enkla arv i form av hur det är gjort i C-sharp. Då blir det dags att börja använda det här då, och vi kan väl börja att använda hunden till exempel. Ja, vi ska förresten plocka fram den här filen så vi kan börja provköra den här. Så om det nu är som så att jag har en hund och så vill jag ut och gå och ströva omkring med den här hunden, vad gör jag då? Om jag bor i stan i alla fall. Då är jag tvungen att koppla den, va? Jag är tvungen att ha ett koppel till hunden. Jag är tvungen att ha en referens till hunden, va? Så jag kan rycka det här kopplet om jag inte är riktigt nöjd med hur hunden beter sig eller nöjd med hur jag har fått hunden att bete sig. Så jag behöver som referens, jag behöver ett koppel till hunden. Och sen så behöver vi själva hunden i sig. Och då, nu när vi har kopplet då till själva hundobjektet, så kan jag ju beordra den här hunden att göra lite saker och ting via min referens. Så här kan jag beordra hunden att äta. Jag kan beordra hunden att sova lite grann, va? Jag kan beordra hunden att föra lite oljud. Nu kör vi väl det här så får vi se vad som händer. Det var väl rätt hyfsat utfall det här ändå. Liksom. Vi säger till hunden att hunden ska äta, va? Så nom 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 kommer det ut då. Eftersom den ärver ju allting från animal, va? Och där stod det ju console write line nom nom nom. Och sen så sover den lite också. Och det är väl helt okej att den låter på det viset kanske när den sover. Hunden låter väl inte. Hur låter jag? Så då får vi ta och fixa till det så att när vi väl anropar make noise då, så ska hunden låta som hundar gör, i alla fall svenska hundar. Nämligen vov vov eller någonting sånt, va? Så då funkar det ju inte med att hur låter jag här? Liksom, det går ju inte. Vov vov skriver jag in här istället och sen så kör vi väl det här på nytt igen då. Det blir jättebra det här ju. Mm. Hunden äter, hunden sover och hunden låter som hundar ska, va? Okej? Okay. Så står det ju här. Då
höjer vi ribban en nivå till här nu då. Vi tar och skaffar oss en katt också. Och får väl göra då som katterna gör, eller en av katterna i kvarteret där jag bor. Han, hon, den katten, hur som helst, går i koppel, stackaren. Medans ägaren går omkring och lyssnar på musik. Och katter. De äter. Ja, så gör de ju också definitivt. För oljud, ja det kan ju låta någonting om dem i alla fall, va? Eller hur? Frågan är bara, hur låter de här sakerna ihop då? Vi stänger den där. Vad är den med? Det blev ju lite otydligt här. Vi tar en tom rad där. Och sen kör vi det på nytt igen. Hunden äter, den sover och den säger vov vov. Tyvärr är det väl så här då. Att vår katt den äter. Eller den äter och den sover och den låter vov vov. Det är inget bra det här, va? Och det har att göra med att den här satsen då som ser till att de här djuren låter, de finns ju i animal. Så allting som vi skriver just i animalklassen kommer ju att alla att ärva. Så har jag då i make noise här nu då, i den här metoden, skrivit vov vov. Då kommer ju alla, lejonet, tigern, katten, hunden och vargen att låta vov, vov. Hur löser vi det här? Vi lägger den under canine istället, vov, vov, låter vargar, vov, vov. Eller vad brukar vi säga att vargar gör? Ja, så okej. Det är inte så bra kanske att lägga den i canine då. Utan vi tänker ett steg till. Vi lägger den istället i hundklassen, alltså den som heter dog här. Okej. Okay. Då ska vi se här. Den ska ju inte vara vov vov här i alla fall. Så mycket kan vi ju säga, va? Utan det får väl stå kvar, hur låter jag då? För det är väl liksom den springande punkten, hur låter djur? Utan vi ska väl gå in då på hunden här istället. Och så får ju hunden låta vov, vov istället. Så där, nu ska vi se då. Nom, nom, nom. Och så sover hunden och så låter hunden vov, vov. Och sen så går vi till katten då. Och katten låter nom, nom, nom. Och så sover katten. Och sen hur låter jag? Eftersom vi har inte skrivit någon implementation i kattklassen om hur katter ska låta. Så då tar den ju det som finns i basklassen animal. Och där står det ju, numera då har jag återställt det då. Så det står hur låter jag? Så det här är väl ett okej resultat. Eller? Här står det någonting faktiskt. Det var en varning när jag gjorde det här. Dog.makeNoise hides inherited member animal.noise. Use the new keyword if hiding was intended. Det här är liksom en liten meddelande om att aha, okej. Okay. När vi har ett hundobjekt. Så är det den här make noisen som kommer att köras, va? Det är ju inte så lustigt att det kanske är så. Och då kommer den liksom köra över den här versionen som finns i basklassen animal. Men vill man ha den här effekten, då ska man tala om det.
Nu fungerar det ju jättebra här i alla fall. Men om det nu är som så att jag i klassen Animal Lab har ett antal metoder som jag kan misstänka att någon som ärver ifrån klassen Animal kanske vill göra sin egen version av. Som till exempel hur ett djur låter. Eller för oljud. Då ska jag ta och märka den här klassen på ett speciellt sätt. Jag ska tala om att det är okej att man gör sin egen version av den här. Och mellan access on public och returtypen void här så kan jag tala om att den här ska vara en så kallad virtuell metod. Att den ska vara virtual. I och med att jag gör det på det här viset så talar jag om då för de som använder den här klassen och vill ärva ifrån den här. Okej, det är helt okej att du ärver ifrån den här klassen och att du gör en egen implementation av make noise. Och det handlar om att man ska välja då att överskugga, som det heter då, på svenska. Eller på engelska så benämner vi det override. Nu när jag bygger min lösning här då, så får jag inga varningar. Utan nu är allting frid och fröjd. Nu har vi talat om det som behöver talas om. Så nu när jag kör den här koden så kommer det bli exakt samma resultat som tidigare. Bara att nu har vi inga varningar överhuvudtaget. För nu har jag talat om att den här metoden som heter make noise, den är frivillig att göra sin egen version av. Gör den inte så kommer det ut hur låter jag. Annars så kommer det ut det som jag specificerat, det vill säga vovov i klassen dog. Men nu vill jag inte ska komma ut hur låter jag här. Utan jag vill att det ska komma ut miau miau under förutsättning att det är en katt. Så nu är vi härifrån. Hur många olika typer är det liksom i kedjan här egentligen? Jo, det är feline och sen så är det animal. Och sen så är det faktiskt en till som ett objekt som inte finns med här riktigt. Som inte ser röken av en. Men alla de här olika typerna, de kan ju ha sina egna virtuella metoder. Vilka har de då? Ja, det finns ett sätt att få reda på det i alla fall när vi kör i Visual Studio 2017. Det är att vi tar override och då får jag fram en lista på de metoderna som jag kan överskugga. Som jag kan göra min egen implementation av. Och det som jag är intresserad av här, det är just make noise. För det är den som jag vill överskugga och skriva in miau miau. De här equals, get hash code to string, var kommer de ifrån då? Ja, det ska vi titta på. Ja, först ska vi ta och implementera den här. Och det som står här nu då. Det står det base.makeNoise. Och då kanske ni kan lista ut vad det här innebär egentligen. Jo, skriver jag base.makeNoise här så kommer det innebära att basklassimplementationen av den här metoden kommer att anropas. Så låter jag det stå kvar som ni gör här nu. Så kommer ni skriva ut hur låter jag. Vi kan ju göra det tills vidare och sen så får väl vara en svensk katt här som låter lite grann. Miau, miau. Som andra ord, om vi nu kör den här koden som vi har provkört här tills vidare här, så har vi en hund som vi skapar. Hunden äter, hunden sover och hunden för lite oljud. Vov, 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 eller vov, vov borde det komma ut va? Tittar vi på katten här då, och så katten äter, katten sover och katten för lite oljud. Och i och med att vi har implementerat nu då katten på det viset som vi har gjort här. Nämligen base.makeNoise så kommer det här innebära att det kommer ut alla först. Hur låter jag? Och därefter så kommer det ut miau miau. Så man kan alltid inifrån en klass som ärver en annan klass anropa basklassimplementationen av en metod. Vi ser att det verkligen förhåller sig på det här sättet. Och det kommer ut för hunden, nom nom nom, och så sover hunden och så vov vov. Och sen nom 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 och sen så sover katten. Hur låter jag? Miau miau. Så nu har vi gjort det här enligt konstens alla regler. Vi ska bara fixa till så att den där katten inte anropar basklassversionen av det. Och nu kommer det väl ut enbart
mjau, mjau efter den här lilla förändringen då, va? Jag hinner nog ta det innan pausen, den här lilla grejen också. Jag ska väl göra så här nu då, att jag ska ta och bryta ut lite saker här och lägga en separat metod då. Som de här sakerna tänkte jag väl, varför aldrig, vi kan ta den också. Ska jag ta och lägga in en metod. Do work här för mig, jag brukar kalla den där. Så där, next, så. Och vi ska väl ta och göra likadant med den där. Vi kan ge dem exakt samma namn här, det är ju ingen problem. Eftersom deras signaturer är olika, va? Do work, och så cat, do work. Också dog. Signaturerna är olika. Det blir ingen konflikt. Det var ju lite märklig kod tidigare så tillvida att den bröt ju mot en av principerna att don't repeat yourself, driver. Och det kan vi väl säga att det har ju inte blivit ett dugg bättre ur den aspekten. Nu har vi två metoder som heter do work. Och inuti de här metoderna do work så händer exakt samma saker. Det händer exakt samma sak för katten som det gör för hunden. Nämligen eat, sleep och så make noise. Skulle jag på något sätt kunna utforma den här koden så att jag bara hade en enda metod, tro? Man kan väl säga så här att en ledtråd, i min värld är det här ledtråd i alla fall. Kan jag ha ett och samma koppel till en katt som till en hund? Eller är det som så att jag måste ha liksom hundkopplet då, eller kattkopplet? Okej, nu lejonkoppel, ja. Ja. Men ni fattar idén kanske, va? Tänk om det nu är som så att jag bara behöver ha ett enda koppel då. Vad ska det stå på det kopplet då, om det inte är ett kattkoppel och det inte är ett hundkoppel? Vad är det som är gemensamt för en katt och en hund? Jo, nämligen att de är djur, va? Så om de är djur här nu då, jag menar, om vi nu tittar på när jag anropar do work här på rad 17, så ser ni ju klart och tydligt vilken av metoderna do work det är som kommer att exekveras, va? Likadant om jag markerar den som finns på rad 14 här, så ser ni ju då att det är ju do work som har dog-parametern som kommer att anropas. Och om den gemensamma minsta nämnaren mellan de här är animal, då kanske det är som så att jag skulle kunna ta och köra med ett djur istället, va? Ett djurkoppel. Om vi tar hunden här nu då, vilken kommer den här att köra då? Jaha, ja, den kör ju fortfarande den där nere, för har vi ett hundkoppel så har vi ett hundkoppel och passar det bäst. Kör vi katten här då? Ja, då ser vi faktiskt att
den kommer att anropa den här metoden som har ett animal då. För nu har vi ett djurkoppel va, som vi kan använda oss till för att koppla på det här cat-objektet som vi skickar en referens till den här do work. Så att animal kommer att referera till samma objekt här nu som cat gör uppe i main-metoden. Och så via det här animal-kopplet då så kan jag då säga till den att eat, sleep, make noise. Så när jag markerar här nu då, do work, på hunden så är det ju såklart med animal-kopplet den kommer anropa nu. För nu finns det ju bara en enda metod som heter do work. Så det gäller samma sak för katterna, det är den här som kommer att köras. Så vi kan alltså ha en basklassreferens här för att referera till ett objekt och skicka meddelande till objekten vad den ska göra som i form av eat, sleep och make noise. Frågan är bara här nu då. Okej, nu har jag en animal-referens till ett dog-objekt. Så har jag alltså en animal-referens till ett dog-objekt. Vilken av metoden make noise här eller make noise där kommer den att köra då? Jag har ju en referens som är av typen animal. Jag har ett objekt som är av typen dog. Vi har två olika implementationer. En implementation i klassen animal. En implementation i klassen dog. Vilken av implementationerna är det som kommer att köras? Som vi säger så kommer det ut vov vov respektive miau miau. Så det är alltså inte typen av referens som bestämmer vilken metod det är som kommer att köras, utan det är objektet så att säga som bestämmer det. Så har vi ett objekt som är av typen dog, då kommer make noise i klassen dog att exekveras. Har vi ett objekt som är av typen cat så kommer metoden make noise i cat-klassen att exekveras. Lite slarvigt skulle man kunna uttrycka det på det viset att det är objekten som kör koden. Det här är inte sant. För det är CLR:en som gör det här, Common Language Runtime, som exekverar all kod. Men det är alltså objekten som bestämmer vilken kod det är som kommer att exekveras. Så därför är det enklast kanske att tänka så. Aha, jag har en hund och därför så kommer make noise i hundklassen att köras. Det spelar ingen roll att jag har den här animal-referensen, utan den kommer i alla fall att hitta ner till den här make noise som finns nere i dog-klassen. Så trots att vi har en referens som är av typen animal så kommer rätt metod i cat respektive dog-klassen att exekveras. Eftersom det inte är kopplet i sig, referensen i sig som bestämmer här, utan det är objektet som kopplet, referensen, hänger ihop med. För jag menar, är det som så att vi står där med en hund kopplad och så rycker vi till i kopplet. Och hunden inte kanske gillar det där. Fy skäms att rycka i kopplet då, men hunden skäller väl till. Och likadant som samma koppel, men vi kopplar till en katt och beter oss på samma svinaktiga sätt och katten reagerar genom att föra lite oljud. Och säger kanske miau miau, men det hänger ju inte på kopplet i sig va, utan det är objektet som kopplet är kopplat till. Så objekten bestämmer vilken kod det är som kommer att köras. Polymorfism heter det här. Men det är inte svårare än så att man kan tänka att det är objekten som kör koden. Så får man det på rätt sätt. Klockan närmar sig hel här så vi tar väl en kvarts paus innan vi fortsätter att prata mer runt omkring arv och framförallt kanske hur låter ett djur? Kan man verkligen säga någonting om det? Nej, ska vi då tillåta att man ska instansiera ett animal-objekt och sen så talar de för animal-objektet att det ska föra oljud då?
Ja, kanske inte är så smart, men vi ska titta närmare på hur vi löser det i den objektorienterade världen i alla fall. Men först så tar vi en paus på en kvart. Ska vi fortsätta med vår lilla djurpark här, och det som den avslutande diskussionen som vi hade, det handlade ju om att är verkligen, kan vi vara nöjda med den implementationen som vi har nu då? Och då tänker jag i synnerhet på den här klassen som heter Animal. Och för att belysa det problemet som vi har här med klassen Animal, det får vi göra genom att göra ett litet exempel helt enkelt. Vi stoppar väl undan vår katt och hund här så länge. Och sen så tar vi väl animal. Ja. Så nöjer vi oss med det här djuret, sen så fokuserar vi på att det här djuret kan föra oljud. Så kör vi den här koden då. Och icke att förvåna så kommer det väl ut. Hur låter jag? Hur låter ett djur? Kan vi säga någonting om det? Kan man säga rent generellt att djur låter på ett specifikt sätt? Nej, kanske inte. Så då kan man börja fundera på här som man gör på raden 13 och sen på rad 15. Jag skapar ett djur och sen säger jag till det här djuret att det ska låta. Och jag gör det trots att jag inte egentligen vet hur ett djur låter. Ska det överhuvudtaget vara möjligt att skapa ett djur då? Om jag inte vet hur det låter. Nej, det ska det inte. Hur kan jag då förhindra att det är möjligt att skapa ett djur då, kan man fundera. För jag kan ju inte säga någonting om egentligen hur det låter. Så okej, jag kan säga att ett djur låter men ingenting om hur det låter. Så det jag kan göra här är att tala om att det minsann ska kunna låta på något sätt, men inte hur det ska låta. Då kan jag inte längre ta att jag ska ha den här virtuell, utan ett reserverat ord som heter abstract. Och har jag en medlem i en klass som är abstrakt, då kan jag inte tillåta att det är möjligt att instansiera objekt av klassen. Så därför så kan jag då göra klassen abstrakt. Det här kan man inte göra i alla programspråk som är objektorienterade. Nu har jag inte riktigt koll på Java vad som hänt med dem i de senaste versionerna. Men det sättet som man löste den Java en gång i tiden när jag kodade i det var att man gjorde en privat konstruktor helt enkelt. Då gick det inte att instansiera objekt av typen. I C-sharp så har vi reserverordet abstract istället. Och det som det här medför nu då, det är att jag kan inte instansiera ett animal-objekt. Så därför så är det inte tillåtet längre att skriva då new animal. Eftersom vi inte kan säga någonting om hur djur låter rent generellt allmänt. Och klassen animal har vi endast talat om att okej, djur ska låta, men hur de ska låta, det vet vi absolut ingenting om. Därför så har vi den här metoden abstrakt. Däremot så vet vi att alla djur sover. Vi vet att alla djur äter. Vi vet att alla djur på något sätt för oljud. Men vi vet inte på vilket sätt, hur de låter. Och egentligen så kan vi också säga att vi vet ju ingenting om hur djur rör sig, strövar omkring heller va. Så den här roam, det är ju definitivt en kandidat för att ha. Hallå. Kraschar allting nu.
Så på sekunden var jag tillbaka på plats. Nu hoppas vi bara att allt ska fungera nu efter att jag hade startat om min dator som hade kraschat för första gången i sådana här sammanhang. Ska vi se hur det här går då. Annars har vi en inspelad föreläsning som duger alldeles utmärkt som ersättare för de här teknikstrul då. Ska vi se hur långt vi hade kommit. Med Noise hade pratat vi om att vi visste ju ingenting om hur djur lärt, va. Så därför så skulle vi inte kunde vi inte ha den virtuell längre, utan den skulle vara abstrakt. Och har vi en abstrakt medlem i en klass, så kan inte klassen vara av den typen att man kan instansera objekt av den, utan då måste vi förhindra det, och det gör vi genom att vi ser till så att klassen är abstrakt. Så en av medlemmarna i klassen abstrakta, så måste klassen vara abstrakt också. Och abstrakta medlemmar kan inte ha någon implementation, de kan inte ha någon kropp så att säga. Utan det enda som de har, det är returtypen, också namnet, också parameterlistan. Ingenting annat. Så där. Sen är det väl så också att vi kan inte säga generellt om hur djur rör sig. Så det är väl lika bra att vi gör roam till abstract också. Och då kunde den inte ha någon implementation, så bort med den. Och det som återstår här i klassen animal är en egenskap, birth date, två stycken konkreta klasser, sleep och eat. Och sen två stycken abstrakta metoder, make noise och roam. Är det som så att vi vill ge de som ärver, de klasserna som ärver från vår klass, möjlighet att göra sin egen implementation av den här klassen då, så, eller metoden, så kan vi stämpla dem som virtuella. Då talar vi om att okej, det är okej att du gör din egen implementation av den här metoden, sleep. Men väljer du att inte göra det, så har vi en implementation här. Till skillnad gentemot när vi har den som abstrakt. Då är det inget val som den som ärver ifrån den här klassen har att göra. Utan där talar vi om att du måste göra din egen implementation av make noise. Annars så blir inte det här alls bra, va? Om man tittar lite närmare här nu på klassen animal här då, så även om ni nu inte är läskunniga, så när det står att det är under animal, så ser ni att det står abstract class. Så ser ni även här att det är en sträckad linje runt omkring klassens namn, eller klassen, va. Till skillnad mot den är en heldragen runt omkring cat, tiger, lion. Så är den sträckad runt omkring här. Det talar om för oss att det här minsann är en abstract class. Och tittar vi ännu närmare på det här och hur metoderna är skrivna här, så kanske ni ser att det är en viss skillnad mellan eat och make noise respektive roam. Vi skriver med kursiv stil make noise och roam här. Och det också liksom talar om för oss, okej, det här är abstrakta metoder som måste implementeras i en konkret klass. Och med en konkret klass kontra en abstrakt klass. En abstrakt klass kan man inte instansiera objekt ifrån, va? Men det går jättebra att instansiera objekt ifrån en konkret klass. Så make, noise och roam måste vi se till att implementera här nu då. Och vi ska spara de ändringarna som vi har gjort där. Och jag går väl över till feline här, och den här är ju så som den är skriven nu en konkret klass, va? Och därför så
är det inte den här okej nu, utan den innehåller några fel då. Och det får vi ju fram felmeddelanden här då, som att okej, det finns ingen implementation av Roam, det finns ingen implementation av Make Noise. Det saknas här. Så implement missing members väljer där och sen så lägger jag väl till båda de här två. Så där. Nu är det här en konkret klass. För nu implementerar den Make Noise och Roam. Allting är frid och fröjd. Jag kan instansera objekt av typen feline. Men kan vi säga någonting allmänt hur kattdjur låter? Vi brukar ju säga att lejon ryter och tigrar. Ja, jag vet inte. Vad säger man om tigrar? Ja, det vet jag inte. Skit i det då. Vi tar katter. De säger miau, säger vi då i alla fall. Vi kan inte säga hur som helst någonting allmänt om hur kattdjur låter. Eller hur? Och ska vi fullfölja resonemanget som vi påbörjar i här klassen animal så kan vi inte ha den här som en konkret klass. Vi kan inte tillåta att man instansierar objekt av typen feline. Därför måste vi se till att göra klassen abstrakt. Och det som det föll på, det var ju make noise. Vi vet ju inte hur egentligen kattdjur låter rent generellt, va? Bort med den. Roam, det kan vi väl säga. Vi kan ju generalisera här. Inte riktigt sant i alla avseenden, va? Men vi säger så, för annars så passar det inte så bra in i det här lilla exemplet. Men rent generellt kan vi då säga att kattdjur strövar omkring i sin ensamhet. Så åter till klassdiagrammet så kan vi bara konstatera att animal en abstrakt klass, den kan vi inte instansiera objekt ifrån. Feline en abstrakt klass som vi inte kan instansiera objekt ifrån. Cat vill vi man ska kunna instansiera objekt ifrån. Och den uppfyller kriterierna för att vi ska kunna betrakta den här som en konkret klass. För den har en implementation av Make Noise. Så skapar jag en katt här nu då. Så kan jag tala om för katten att den ska äta. Jag kan tala om för katten att den ska ströva omkring i sin ensamhet. Jag kan tala om för katten att den ska föra lite oljud också dessutom. Mjau, mjau. Och rätt version av de olika metoderna kommer att anropas. Oavsett om de är implementerade. Som it där i klassen animal. Eller roam som vi hittar implementationen i feline. Eller make noise som vars implementation vi hittar i cat. Så vad använder vi då de här abstrakta klasserna till då? Jo, där samlar vi funktionalitet som vi vet är gemensam för den här typen i vårt fall animal. Vi vet de här sakerna beträffande animal, nämligen att de har ett födelsedatum. De äter, de för oljud, de strövar omkring och de sover. Men inte i detalj hur de gör de olika sakerna. Det får ju respektive klass som ärver härifrån ta hand om. Och då har vi sagt att då generaliserar vi det här så att vi säger att kattdjuren strövar omkring ensamma. Att katter säger miau och att lejon de ryter. Men för att jag nu ska kunna då ta och plocka in ett lejon här då. Som ska föra oljud.
så krävs det att klassen Lion har en egen implementation av Make Noise. Eftersom den är abstrakt, den metoden. Vi har talat om att det är en tvingande metod. Är vi då ifrån Animal på något sätt så måste det någonstans, måste en konkret klass ha en implementation. Eller en klass som är därifrån i alla fall ha en implementation. Så Lion här måste vi se till att den överskuggar Make Noise. Vet jag inte om den här koden kommer att kompilera eftersom jag inte har implementerat allting i alla klasser. Så den kommer säkert komma ut med ett gäng felmeddelande här. I och med att jag har gjort Make Noise Abstract, eller abstrakt här, så är jag tvungen att implementera det här för Hippo, Tiger eller K9 eller ja, i Wolf också. Då. Så därför så går inte koden att kompilera riktigt här. Ska vi se här. K9 kan vi väl ta då. Den gör vi väl enkelt för oss att säga att den strövar företrädesvis omkring i grupp. Punkt. Sen så ska vi göra den här abstrakta, alltså jag är tvungen att implementera även Make Noise här. Om jag inte ser till och gör den här klassen abstrakt. Sådär, nu har vi gjort K9 abstrakt också. Det innebär att jag kan inte instansiera objekt av det här. Jag kan däremot skriva kod i klassen som gör att jag kan samla kod som ska vara gemensamma för alla hunddjur här. Dog har vi fixat till, ja, och sen så var det Wolf som vi behövde fixa till. Då tar vi lite hjälp av verktyget här för att implementera att en varg ylar. Så, och en tiger. Ska vi på något sätt fixa till Make Noise. Jag har ingen aning om vad man brukar säga om tigrar. De ryter dem också, eller? Ja. Spelar roll, det är tur att inte vi håller på med någon annan vetenskap än en datavetenskap här, så jag klarar mig väl undan, hoppas jag. Det som är kvar här, det är flodhästen. Och den här måste vi implementera både Make Noise och Roam, eftersom det inte finns någon implementation av de här på något sätt då. Säger väl då. Plumsar omkring där då. Nu ska vi ta och bygga den här så ska vi se om jag får några felmeddelande eller om jag glömt bort någon klass där, men det ser inte ut så. Så då borde vi kunna få fram ett lejon som ryter här, va? Vi förenklar det här lite. Sorry. Där. En katt som mjauar och ett lejon som ryter borde vi få fram här nu. Och det får vi. Och jag kan inte instansiera objekt av några andra typer än de konkreta klasserna som finns här. Det vill säga Lion, Tiger, Cat, Dog, Wolf och Hippo. Alla de här klasserna på det ena eller andra sättet implementerar de abstrakta metoderna som är definierade i klassen Animal, Make Noise eller Roam.
verktygslådan börjar bli komplett om man tittar på det här ur objektorienterat perspektiv beträffande programmering. Så det är inte så mycket man behöver lägga till här faktiskt för att få saker och ting att fungera. Så jag menar, ska jag införa en helt ny typ här nu då, människan till exempel, så är det väl lätt att göra. Människa på engelska heter väl man, så då tar vi väl det. Och den ska ju ärva ifrån animal, och då krävs det ju att den här ska implementera make noise respektive roam också, va? Ligger på sofflocket gör väl ändå, hon pratar på och okej, okay, vi uppfyller kriterierna som finns. Ska vi ärva från animal under förutsättning att vi betraktar människan som ett djur nu, så måste jag då implementera i den konkreta klassen man här nu då de abstrakta metoderna make noise och roam, och det har jag gjort. Och det, av den anledningen så borde det gå alldeles utmärkt att skapa en människa och skicka den till den här do work-historien, va? Så när människan äter så låter den num num num, och den äter och, eller den sover, och sen så pratar den på, va? Jättebra med arv. Jättebra med basklassreferenser, va? Animal. Men om vi nu gör så här då. Hundar, de är ju djur av ett sällanskådat slag. Pee on a lamp post. Det är väl sådana saker som hundar kan syssla med. Eller hur? Det kan ju människor av visst kön syssla med också i vissa sammanhang som vi inte ska gå närmare in på, utan vi låter hundarna hålla på med det här i alla fall, va? Okej. Så dog. Dog är lika med new dog. Och dog.p on a lamppost kan vi anropa, va? Vi går in idag. Sådär. Och det går alldeles utmärkt att göra på det här viset. Och sen så efter det så ska den väl göra lite jobb, den här hunden också. Och det fungerar ju alldeles utmärkt att den anropar den här metoden som enbart finns i dog-klassen. Om ni kommer ihåg vad jag sa här nu tidigare då, så nämnde jag det att okej, okay, det är ju objekten som kör koden, va? Det spelar ingen roll att vi har en animal-referens. Men det finns faktiskt en viss betydelse det här med referensen och vilken typ de är av. Liksom, vad är det för några saker jag ser via animal-referensen? Ja, inte är det den här metoden som är knuten i dog-klassen. I alla fall. För den finns inte deklarerad i animal. Animal-referensen, den kan bara se sånt som animal
klassen definierar. Så har jag ett dogobjekt och hunden kan, vad då för någonting? Jo, den kan allt det som animal kan. Den kan allt det som canine kan. Och den kan allt det som den själv definierar att den kan. Det vill säga föra oljud på ett speciellt sätt och pee on a lamppost. Har jag då ett hundkoppel så kan via det kopplet skicka de här meddelandena till hunden. Nämligen pee on a lamppost, make noise, roam, sleep och eat. Sätter jag på min hund ett animal-koppel då, vilka meddelande kan jag skicka till hunden då? Jo, de meddelanden som klassen animal definierar. Det vill säga eat, make noise, roam och sleep. Så trots att hundobjektet kan så mycket mer än vad själva kopplet känner till att hunden kan, så är det enbart de sakerna som kopplet känner till, alltså som referensen känner till, att objektet kan göra som vi kan meddela objektet att utföra. Så av den anledningen så går det ju inte att ta en animal-referens och tala om att den ska, och den här ska pee on a lamppost, för det funkar inte. Men har jag däremot en hundreferens, så vet ju den här hundreferensen exakt vad det är för någonting som typ en dog kan göra. Och därför är det okej att skicka meddelandet via ett hundkoppel. Men inte via ett generellt animal-koppel. Så nej, tyvärr, det där går inte. Då måste vi ha rätt koppel på vårt objekt i så fall, rätt referens. Men hur den är då det här med arv, så är det ju rätt så smidigt. Trots allt. Vi ska bara göra en liten avstickare till här innan vi slutar för dagen, och det fortsätter att handla om att föra oljud på det ena eller andra sättet. Vi lägger dit en ny klass. Car. Bilar för oljud om också, va? Och jag menar, är det som så att vi vill nu att den här bilen liksom ska föra oljud och det gick ju jättebra här med man, vi bara lät man ärva från animal. Då vill vi väl bara fixa till här så att car ärver från animal också, va? Fixa färdigt. Lite krystat, birth date, okej, min bil den har ju tillverkningsdatum så du får väl tajta som födelsedatum då. Eat, ja det gör den varje gång jag är på macken, tyvärr. Så äter den. För oljud, det gör den ju onekligen, och strövar omkring, ja okej då, det kan vi väl krystat kanske säga då, att bilar de kör ju omkring lite grann va? Och sover, okej det är väl när de är parkerade va, så det kan väl funka på en väldigt, väldigt, väldigt krystad nivå det här, att vi kan betrakta en bil som ett djur, för vi vill ju att vi vill ju få till det här så vi kan skapa karobjekt som de kan föra oljud. Men det här är ju inte bra va. Det är ju inget smart sätt att göra det här på. För det enda egentligen som vi är intresserade av här, det är kanske just det här oljudsbiten. Men alltså för det så ska vi ju inte använda ett arv. För det känns ju jättekonstigt att vi låter att carve ska ärva från animal. Utan istället så ska vi ta och lägga till någonting som kallas ett interface här. Jag väljer att kalla det iNoise. Och det enda som ett interface innehåller egentligen, det är abstrakta medlemmar. Precis som i en abstrakt klass så fanns det ingen implementation, utan det enda som ett interface innehåller här, det är att man talar om att okej, den här metoden ska finnas. Man talar inte om den ska vara public, protected eller private eller någonting, utan man skriver bara returtypen och sen så namnet på metoden. That's it. Och ett interface här nu då, det kan ju alltså innehålla hur många
medlemmar som helst. Ett interface kan ärva ett annat interface, precis som ett klass kan ärva en annan klass. Så är det som så att mitt interface innehåller 10 stycken sådana här metoder. Så måste alla 10 metoderna implementeras om jag väljer att använda mig av interfacet. För enkelhetens skull så håller vi oss till en enda sak här. Och det som jag ska ta och göra här nu då, det är att jag ska låta min bil här nu då implementera det här interfacet. Och då gör man precis som när man ärver från en klass, man skriver kolon och sen namnet på klassen, eller i vårt fall interfacet som vi vill ska implementera, som var iNoise. Och vi ska implementera vilka då, vilka medlemmar då? Jo, make noise, eftersom det är den som vi definierat i vårt interface. Brum brum, låter bilarna frugan köra om inte annat. Så där. Jag har fixat ett interface. Vi går till klassdiagrammet. Där ser vi vårt interface här som innehåller metoderna då, eller metoden då make noise. Och sen så har vi låtit car implementera den här och det ser vi på den lilla klubban här uppe. Lollipop på engelska. Som talar om att okej, typen car här implementerar det här interfacet. Det finns ju make noise redan skriven här. Vi kan ju också tala om att den här klassen animal ska implementera interfacet iNoise. En klass kan implementera hur många interface som helst. Den kan bara ärva från en annan klass. Den kan implementera hur många interface som helst. Så här kan jag bara skriva komma och spruta på med ännu fler interface om det är så. Och alla interface.net-omverket inleds med ett i. Och det finns historiska skäl bakom det. Så är det inte till exempel i Java, vad heter de. Då skulle jag, om jag stått här och haft en föreläsning och använt Java som programmeringsspråk, då hade jag kallat den här interfacet som jag kallar iNoise, jag har bara kallat noise där. För just i .NET-ramvärlden så namnger man interfacen på det här viset, nämligen med ett stort i allra först. Men hur många interface som helst kan man låta en klass hur som helst implementera. Och klassen behöver inte vara konkret, utan det går jättebra att ha den abstrakt som i det här fallet. Jag har ju bara talat om att den ska vara just abstrakt här, men make noise finns här, eller hur? Så som interfacet stipulerar att det ska finnas. Det här innebär ju att okej, då låter jag ju min basklass animal implementera det här interfacet, och det innebär ju att alla övriga typer här såklart också implementerar det här interfacet, va? Via animal. Så lion, tiger, cat, dog, wolf och hippo, alla de har implementerat nu alltså det här interfacet. iNoise. Och det här öppnar ju rätt så andra möjligheter, nya möjligheter för oss att hantera saker och ting. Sätter jag på mig animal-glasögonen här när jag kikar på mina objekt, då kan jag ju se allt det som animal definierar att objektet ska kunna göra, va? Sätter jag mig på med mina iNoise-glasögon, vad kan jag se då för någonting? Jo, då kan jag se make noise och ingenting annat. Så då kan jag väl skapa min hund. Och sen så kan den föra oljud, va? Eftersom animal implementerar interfacet iNoise, så betyder det att även att dog har gjort det. Så när jag exekverar den här koden så borde det vara som så att vov vov kommer ut, va? Det gör jag. Do work, och sen så skapar jag väl ett nytt objekt här, typen man. Och sen så gör jag väl do work, och sen så skapar jag väl ett nytt objekt av typen car istället. Det går jättebra. Både man och car implementerar ju interfacet iNoise, så därför kan jag skicka dem som en parameter här.
Och sen så sätter jag ett nytt koppel på mitt objekt då. Noise-kopplet på mitt objekt. Och så rycker jag lite i det där och så för mitt objekt lite oljud. Om det då är en hund så säger den vov vov. Är det en man så man-objekt så säger den väl pratar på. Och är det en car-objekt så säger den brum brum. Det som de har gemensamt alla de här objekten det är att de implementerar det här interfacet. Så när vi kör här så borde det komma ut vov vov, prata på och brum brum. Interface finns det ingen direkt koppling egentligen till hur jag ska kunna översätta det till JavaScript. Så det här är någonting helt nytt koncept för det. Så vi behöver liksom inte bara liksom falla tillbaka på arv om vi nu vill på något sätt skriva kod som kan utnyttjas av objekt av olika slag. Vi är inte helt utelämnade åt att skapa en abstrakt basklass där vi samlar all gemensam funktionalitet. Jag menar, tänk själv i det här fallet, hur skulle den här abstrakta basklassen sett ut om både Animal och Car skulle kunna haft en gemensam abstrakt basklass som innehåller Make Noise? Det blir någon väldigt, väldigt konstig och märklig konstruktion i så fall. Så därför har man hittat på det här med interface. Så då skapar jag ett interface iNoise här som jag låter båda de här två typerna, Animal respektive Car, implementera. Och då kan jag skicka mina objekt till metoder som har en parameter av typen iNoise och behandla de här objekten på ett likvärdigt sätt. Märk väl då att det enda som jag kan se på ett car-objekt om jag nu kopplar den till en iNoise-referens, det är just make noise. Kopplar ett dog-objekt till en iNoise-referens, då kan bara se make noise. Det spelar ingen roll att den kan eat, roam, sleep. Och dessutom pion och lamppost. De sakerna ser man inte via en referens av den typen. I princip nu så har ni hela verktygslådan som ni behöver för att man ska kunna då skapa mer eller mindre komplexa klassdiagram som innehåller abstrakta basklasser, virtuella metoder, abstrakta metoder och vad det nu är för andra typer som finns här. Och det här exemplet som jag har tagit nu, det heter väl Second Sue här då. Där finns allting samlat. Där ni kan se och följa det här. Klassdiagrammen kan ni inte se om ni inte har Visual Studio Enterprise. Sitter ni med Visual Studio Code, ja, då kan ni inte titta på klassdiagrammen. Så mycket kan jag ju säga. Utan då får man hålla till goda med C-sharp-filerna i så fall. Eller får ni ju såklart titta på den här inspelningen, men ni har i alla fall det här exemplet att kika på för att fundera lite mer över kanske just vad abstrakta saker är, vad virtuella saker är, vad override innebär och så vidare. Det är information som ni behöver runt omkring examinationsuppgiften nummer 2. Fick en fråga här tidigare, när kommer det ut en övningsuppgift som behandlar de här sakerna som jag gått igenom idag? Ja, hinner jag skriva färdigt den nu efter föreläsning så kommer den ut i eftermiddag. Annars så blir det innan lunch imorgon som det kommer ut. Det är just de här sakerna som jag har diskuterat här idag och för all del även förra veckans föreläsning som blev inställd men som finns inspelad ju från förra året då. Där det tas upp lite runt omkring arv och accessmodifierar och lite sådana här saker. Längre än så här som jag har drivit det här idag beträffande abstrakta klasser och interface och liknande kommer jag inte driva den objektorienterade delen i den här kursen. Um.
hänger med på koncepten och hur man implementerar saker och ting så långt som det är gjort i det här exemplet, då har ni en hel del på fötterna. Har ni stor förståelse för de här sakerna. Det är inte allting som jag har diskuterat runt omkring här idag som ni har stött på i JavaScript. Eftersom det inte kanske finns någon motsvarande implementation där. Men just den här arvsbiten av de grejerna, det ska inte vara några större nyheter. Sen är det såklart detaljer i implementation och sådana grejer. Men det får ni väl så att säga öva på i de övningsuppgifter som finns. Och sen såklart inom ramen för examinationsuppgiften. Det var det hela för dagen. Tack för idag.